Dale, yo. Jag såg det inte, jag satt och skrev. Ja, nej, det var helt avsatt. En klar sån där pants med liksom. Nej! Har du frågat honom? Vänta! Nej, nej, yes. Go! Okej, go. Ja. Vi måste vara överens. Det är också lite förvirrande för oss som har på marknaden. Man säger vänta. Ja. Säger den vänta så tar man det säkra för det osäkra. Det vill säga vänta. Så vi ser här nu. 1, 4, 1, 2, 3, 4. Är det snabbt? Ja, den är med. Ja, den är med. Thank you.
För mig är det okej. Okay. Det är 1-6. Jaha, förlåt. Shit. Okej. Kom on! Ja, det var Sam han markerade.